Tjena, välkommen till Över ett glas och alla ölälskare. Eller ni ölälskare kanske ska stänga av, för att jag har nog aldrig haft så låga förväntningar på en öl som jag har på den här. Det är alltså en ICA Selection, ekologisk lager, licenstillverkad av Grythyttans brygghus. Och där borde alla bara säga, ja, vi ger upp nu. Jag har vaskat saker här från förut. Jag har typ inte druckit något bra från Grythyttan, och när de är licens åt ICA och det är ekologiskt och det är en lager. Ja, jag har sjukt låga förväntningar. Hoppas jag har fel. Jag måste ha norra Europas sämsta kapsylöppnare. Det är alltid problem med det där. Eller också är det jag som är en jävla tomte. Svart tråkig kapsyl, passar säkert. Lägger vi inga extra på det inte. Luktar. Tråkig lager. Det var nog det ljusaste jag sett, tror jag. Ja. Jätteljust. Luktar gammal fimp. Ja. Det här är... Ja, nej, jag ska, men det luktar inte alls något trevligt. Gammal lager och sur tobaksfimp. Vedervärdigt. Skål vill jag inte ens säga. Skål. Först är smaken ganska dålig. Sen blir den lite sämre. Sen växer det liksom i munnen så att man blir illamående. Sen är det en eftersmak av ja, typ sånt här fimpvatten. Nej, det är ungefär så god den här är. Rapar gör jag också. Ja, då kom det i och för sig lite lageröl-ton, så den var inte katastrof, bara skitdålig. Nej, det är någon jag överdriver såklart, men den är inte god. Det är någon bismak också som inte alls... Nej, men det finns en liten bäska som inte är så dålig, utan... Nej, och tunn och tråkig är den också. Och den är, jag överdrev, jag är så dålig som jag sa var den såklart inte. Men den har en bismak, den är inte god, den är inte fräsch, den är inte bra. Den här kommer jag ha typ i botten på, jag kommer nog inte dricka upp det här. Passar extra bra till nöt och grönt? Nej, det passar bäst till ingenting. Ja, jag kommer riva fram sågen idag duktigt, för det är inte bara så här. Jag har gett 13,90 för den. Det var ju bortkastade 13,90. För de 14 kronorna hade jag ju kunnat köpt 14 bugg. Nej, de kostar hälften. 14 plus 14 bugg då. Det hade varit bättre investering. För att göra saken ändå sämre, så det här, det låter ju lite snajdigt med Grythyttans bryggeri. Ja, eller brygghus. Grejen är ju bara att det ligger i Hällefors. Så det ligger inte ens i Grythyttan. Så det förklarar ju ganska mycket varför allt härifrån smakar skit i princip. Det måste ju vara... Ja, jag vet inte, jag har vaskat flera stycken härifrån. Dels under Grythyttans flagg. Jag tror jag har smakat två därifrån. Och sen är det tre eller fyra ICA Selection som har varit vedervärdiga. Så det måste väl vara Sveriges sämsta brygghus i min värld. Jag har inte träffat på någon bra i alla fall.
Och så ligger det i Hällefors dessutom. Så det heter bara, och Hällefors, det vet vi ju alla, det är ju Sveriges största rövhål i princip. Det vet alla. Ja, näst efter Barva då. Men vad fan, det är... Nej, det är bara besvikelse rakt igenom. Det är genomruttet. Snittet på Untappd. 1,88. På Ratebeer 1,68. 48 i stil dock. 3 overall. 3 overall kan jag hålla med om, för det här är inte gott. Smakar tunt, det smakar vatten, det smakar konstigt, det får en konstig bismak och det försvinner inte i eftersmaken. Det finns en liten bäska som är rätt så behaglig. Och det var det blekaste jag sett. Och det var en svart kapsyl. Nej, fan, pröva inte den här. Nu har jag varit framme med sågen och det hårdaste tror jag. Men nu får det räcka med Grythyttans skitöl. Så enkelt är det. Nu är det nog. Nog. Det är bara att lägga ner. Tack för mig. Pröva inte den här. Jag skålar inte, utan vi avslutar det här bara. Hej, för nu går jag och vaskar den här.